Välkomna till Paul Augustus julkalender och välkommen till dig, Paul. Tack Augusto, tack. Varsågoda. Och du Paul, vad har du för oss idag? Jo, idag ska vi öppna första luckan. Härligt. Alltså lucka nummer 18. Ja, 18! Ja! Och julen är ju Kalle Ankas högtid. Det är det. Och då kommer man ju tänka på Moomintrollen. Det gör jag också, Moomintrollen. Ja, så att för er som vill fira en riktigt härlig finsk jul har vi lucka nummer 18. Mustapippuri. Oh, men ärligt! Mustapippuri! Tack så hemskt mycket för att ni har tittat. Tack.